want you to know that here I am. Yeah, this is me. Hej och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Idag så är jag tillbaka med en ny video och det här blir en helt ohästrelaterad video förhoppningsvis. Och jag ska baka ett chokladhus. Sådana Marabou chokladhus som det är typ en trend. Men jag gjorde det här förra året för jag älskar Marabou. Jag tyckte det såg jättegott ut och jag blev jättefrustrerad och jättearg under tiden jag gjorde det. Men det var väldigt roligt samtidigt. Och det var ju så värt det när man hade gjort klart det. Och det var, nej men alltså det var skitkul att göra. Och jag tänkte att jag ska göra ett i år också. Oj, nu snöar det ute. Fokus inte för fokus. Nej men jag ska göra ett i år också. Och då tänkte jag att om jag ändå ska göra ett så kan jag väl lika gärna göra det för er på YouTube. Så vi kör igång med grejerna jag ska använda. Okej, så själva huvudsaken i hela chokladhuset är ju självklart Marabou. Och jag har räknat ut att man behöver... Okej, man har ju två långsidor, två kortsidor, sen har man tak och sen har man skorsten. Och skorstenen kommer man kanske inte använda så mycket. Så det är ju 6-7 stycken Marabou man behöver för att bygga chokladhuset. Men med tanke på att jag blir ganska arg och typ så här man kraschar några stycken så har jag 3 stycken extra här. Och sen för att dekorera chokladhuset har jag nonstop och juleskum. Och ni ser att juleskummet är öppnat och det betyder att vi absolut inte har smakat på det. Okej, så för att göra det här chokladhuset, oj, fel lucka, så behöver man det här. Ja, med lite grejer att göra såklart. Skärbräda när man ska skära upp chokladen. Sen så behövs det även en tändare för att det är jättesvårt att skära chokladen, alltså med typ en kall kniv eller vad man ska säga. Så att jag värmer upp en kniv och så skär jag. Och sen behövs det sjukt jävla mycket tålamod för att... Det är inte rätt. Okej, så det jag tänker att jag börjar med är att jag tar av typ 3-4 rader från en sån här och så smälter jag det. För att, fuck, är det spräckt? Nej, bra. Nej, fan, är det spräckt? Helvete, kolla här. Fan. Ja, det kanske går bra att göra en skorsten av den här då. Så verkligen hoppas. Ja, men då får jag ta av några rader från den här. Och sen så ska jag smälta det, för att liksom det, i vanliga pepparkakshus så använder man ju smält socker. Men här så använder man smält choklad istället. Och det funkar jättebra. Ja, jag vet inte hur länge man ska smälta choklad, så jag sätter det på 1 minut då. Oj, tja, närbit. Och medan det här smälter så ska jag tända det här ljuset, för att vi har ingen sån där sors. Jag undrar helt tändare. Oj, nu kanske ni ska stå så nära blomman så att den brinner upp. Då blir det inte så bra. Så får jag liksom värma kniven på den. Eller på ljuset istället. För att det känns lite onödigt att slösa på massa tändstickor annars. Är vi redo? Gud, tänk om alla de här är spräckta. Då kommer jag börja gråta. Tänk dig när vi var handla på ICA och så kom vi där med 10 chokladkakor, ett paket juleskum och ett paket nonstop liksom. De måste ju bara, herregud, är människorna dumma i huvudet eller? Okej, alltså jag måste ju börja med att skära av en rad så. Egentligen så kunde jag bara bryta av det, men alltså jag är lite rädd för det. För att då kommer jag säkert bara ta sönder allt. Så jag börjar med att värma upp kniven lite. Åh jävlar! Helvete! Vad händer? Fokusera, tack. Ska vi se. Kolla kniven. Det här kan fan inte vara bra. Jag tror inte den här kniven ska hällas på. Okej, bra. Det försvinner i alla fall. Men jag vill ju inte skära i chokladen med en sån där kniv. Okej, jag får ta en annan kniv. Vi tar en sån här kräftkniv. Ska vi se. Här lilla kniven. Det är så jobbigt att skära med stora knivar. Så vi prövar den här lilla. Men gud, den blir också så där. Varför blir de så? Okej, den kanske ska bli så. Men det blev de inte förra året när jag gjorde. Ja, nu är det så här att det är så. Titta, den går ju rätt igenom. Fan vad lätt det här var. Ja, men jag har ju faktiskt börjat skära av den här ena delen nu. Och jag är rädd. Jag är faktiskt livrädd.
Ja, men det ser ju fräscht när kniven ser ut. Men jag tror inte att det är någon fara, för det är väl bara typ lite svart klägga. Ja! Vet ni vad man gör med de här bitarna? Man gör så här. Oj, även fast man inte äter frukost så gör man så här. Bra. Nu ska jag skära ut en dörr. Och dörren ska vara liksom, jag måste skära ut så här. Och det är typ världens största utmaning. För att då liksom, det är inte normalt att skära ut så en Marabou. Okej, då börjar vi försiktigt med ruta här nere. Oh, nej, helvete! Oh, ja. Jag börjar om på nytt. Okej, men nu gör vi så att jag värmer chokladen lite också. Okej, så jag värmde den i 10 sekunder för jag vågar inte värma mer än så. För att då får jag till en smet istället. Alltså det här är förmodligen första videon också som ni kommer få se nu sen. Helvete! Riktigt frustrerad. Nej, men vet ni vad? Jag skär klart den här och sen så... För att jag ska ha en till långsida, men då får jag väl använda den där då. För att jag kanske filar på kortsidan också. Ja. Helvete, gick den sönder igen den där jävla chokladen. Alltså fy fan. Det här har vi dörren. Så, och sen så måste jag limma ihop. Inte limma, jag ska inte använda riktigt lim med lovar. Men nu måste jag sätta ihop det här med sån här smält choklad. Ja, vi tar en sån här. Men det som är skönt är att chokladen den torkar så sjukt fort. Så att det är liksom klart på 2 minuter och sitter ihop sen. Man behöver inte vänta så länge när man har lagt in det i kylen. Jag kan inte med dum här. Ja, men jag stoppar in det här i kylen i typ 2-3 minuter. Och medan jag gör det så får jag limma ihop den andra långsidan. Fast på en tallrik istället. Ja, just det. Jag måste skära klart den här första. För det gjorde inte jag för att jag blev arg. Just det, vi behöver inte en dörr på båda långsidorna. Fan vad jag är dum. Okej, ska vi limma ihop där också? Alltså det här kommer bli det fulaste chokladhuset ni någonsin sett. Så här dåligt gick det inte förra året kan jag säga. Förra året gick det asbra, fast jag fick några utbrott såklart, men... Så. Ska det här också in i kylen? Jag får det. Okej, men vänta. Ja, men titta, då är det ju så här. Och sen hur hög är Marabou? Den är 4. Måste den här också vara 4. Nu måste jag tänka. Nej, men titta, den måste vara 1, 2, 3, 4. Så, och sen här ska jag skära upp till den där. Så här drar vi ett streck då. Det här ska jag alltså skära ut. Kommer allt bara krascha. Oh my gosh, ja titta! Det var ju utanför. Jag trodde att jag förstörde allt, men det gjorde jag inte. Ja, titta! Ja, titta! Okej, nästa stora utmaning, det är ju då att sätta ihop det här. Okej, jag blir så jävla frustrerad för att, ser ni det här? Det håller ju fan inte ihop! Boom. Eller vänta, det här kan gå bra ändå. För kolla. Den här är ju för lång. Ser ni där utesluta den? Och där inne. Den andra. Men det kanske går bra ändå för taket kommer väl ändå täcka det, hoppas jag. Annars blir det här världens fulaste chokladhus, så det här förmodligen ändå kommer bli. Ja. Okej, titta, nu står det här upp. Nu ska det här in i kylen och sen kommer det få stå där medan jag gör den andra långsidan. Ja, kolla! Woo! Då är det bara det här som behöver limmas ihop. Och det borde faktiskt funka. Okej hörni, ska vi kolla hur det går här inne i kylen? Ja men kolla, det står ju upp. Grejer. Oj, nu är det snett och galet här. Så måste det vara. Alltså när man kollar på alla youtubers som gör det här, då ser det ju så jävla enkelt ut. Och de bara typ, så här 5 minuter lång video, så bara klar. Och jag bara,
2 timmar senare och jag typ skärt ut en dörr. Gissa vem som fick in chokladhuset i frysen. Boom! Ja, nu är det dags att sätta på taket. Oh my god, kolla. Det sitter. Okej, okay, alltså jag hade tänkt att göra en skorsten, men alltså jag tror att det här huset blir snyggare om jag inte gör den, för att det, allting annat har ändå blivit så jävla kaos. Och alltså det är så fult liksom, så en skorsten skulle ju bara göra det ännu fulare, för taket är så här helt snett och bara total kaos. Så jag gör så att jag gör inga skorsten och sen låter jag stå i kylen en stund och så dekorerar jag det. Och som ni kanske märker, jag är fett irriterad på att ingenting gick som jag ville. Jävla förklaring. Jag tänker att nu när jag ska börja dekorera så behöver jag en sax. Nej, men så häller jag upp alla nonstops. Åh jävlar vad högt det där lät. Aj. Ja, det var. Oj, det skulle vara kvar. Och just det, jag kanske inte visar det, men jag gjorde faktiskt en liten dörr här. Jag tänker att ni ska få en närmare blick på huset sen. Ja, sen om dörren sitter kvar, det återstår ju att se. Titta, nu ser ni dörren här också, men den sitter lite löst. Så att vi får se hur länge den sitter kvar. Och jag har ju inte gjort några fönster då heller, för att det glömde jag. Så det här är alltså typ bara en massa choklad. Ihoplimmat med choklad. Med chokladtopping. Jag kan sätta en sån här nonstop på varje ruta. Jag ska göra något så här snyggt mönster så att det typ går så här. Okej, jag ska göra dekoreringen snyggt. Som chokladhuset är så här fult, så måste jag väl i alla fall göra någonting snyggt, känner jag. Och då får det vara dekorationen. Men gud vad svårt det här var ju inte. Typ hur man ska få på chokladen på någon stopp. Och hur de ska sitta kvar. Det återstår att se. Okej, men jag tycker att jag ska göra det så här grönt i ett snyggt mönster här. Titta, min snygga design. Det gör ändå att huset ser faktiskt lite bättre ut. Men jag tänker, och nej, jag kommer inte sätta brunt på andra sidan, för jag kom på att hela chokladhuset är brunt, så det räcker med brunt. Så nu måste jag bara massa färger. Men här uppe är det så fult. Jag vet inte om ni ser kanske. Ja, men det är, ja, jo, nu ser ni. Men det är jättefult där uppe. Så jag ska sätta nonstops där också. Då tänker jag att jag sätter så här svarta nonstops. Och så kommer jag sätta dem. Oj gud. Väldigt så tajt efter varandra så att det typ inte syns så fult det är här uppe. För jag försökte så limma igen det med choklad. Men inte ens det hjälpte. Alltså jag ska kolla nu om jag har tillräckligt med nonstops. För i så fall tänker jag att då kanske jag kan göra samma mönster på den här sidan som på andra. Så att det blir lite snyggare chokladhus. Nej men alltså kolla, det blev ju lite fint. Men alltså här på hörnen så räckte inte nonstops. Alltså, så jag satte svarta där och så gjorde jag likadant på andra sidan också. Så att det ska bli jämnt och fint. Men nu tänker jag att nu ska jag dekorera kortsidorna och långsidorna. Och alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra, helt ärligt. Men ska jag kanske göra någonting med de gula på ena sidan och de röda på andra kanske. Okej, jag har en idé om vad jag ska göra. Det kanske blir skitfult rent ut sagt. Men resten av huset är ändå skitfult, så det är väl inget. Så. Det ser ut som att det saknas något då. Men man sätter gula lite så här. Nu kanske det här inte räcker till andra sidan, men då får jag bara ta någon annan färg där. Men om man gör så här, så kanske det ser bättre ut. Titta så här! Det blir väl lite gulligt, eller? Och sen då på kortsidan så kan jag göra ett, titta, jag ska ha ett fönster här. Fast det ska liksom vara så här neddragna gardiner, ja. Fast det kommer ju inte se ut som det, men det är liksom själva baktanken med det. Så här. Eller så kanske det bara blir ett vanligt fönster, det vet jag inte. Men nu ser det där konstigt ut. Okej, vi ska ha 2 fönster här. Så här också.
Oj, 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 vad snyggt, Jennifer. Du kanske borde bli arkitekt. Om någon har ett arkitektjobb till en 14-åring, ring mig. Ni kan mitt nummer. Nej, vad gjorde jag nu? Okej, men det kan faktiskt vara en brun dörrknopp på det här huset. Den kanske inte kommer synas av någon. Jo då. As nice. Och nu då? Ska jag ställa ut lite tomtar kanske? Kolla vad fint det blev. Här kommer tomtarna bo jättebra idag. Okej, vi behöver fler fönster känner jag. Där har vi ett fönster. Okej, nu är jag klar med mitt chokladhus. Vad tycker ni? Jag tycker jag räddade upp det här fula huset fett snyggt ändå. Oj, nu är det någon som ringer. Hallå? Hallå? Nu ska ni få en rundblick på mitt snygga hus då. Här har vi framsidan med mitt snygga mönster på taket och tomterna. Och det här, allt rött på det här huset ska föreställa fönster. Sen har vi en kortsida med fönster. Och en annan långsida. Som jag inte vet vad, det är ett coolt mönster. Ännu fler fönster. Boom. Och sen så mina svarta prickar här uppe då på huset. Fantastiskt. Tack så jättemycket för att ni har varit med mig och bakat det här. Jag har inte bakat, jag har gjort ett chokladhus. Så tack för att ni har kollat på den här videon. Nu är det dags för resa. 1, 2, 3. We don't need no fire, 'cause